Ah, panik! Panik! Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är The Hunter Call of the Wild. Där vi ska försöka fota björnar. Vi ska behöva fota två björnar. Och det har gått så där. Jag har ju kutat efter dem som en dåre. Hoppas på att de ska bli provocerade. Det har ju gått så där, så jag tänkte nu ska vi köra lite sneaky. Nu är det ju mörkt. Se om det går bättre. Vad gör björnar på natten? Det vet inte jag. Kanske sover. Den där nidzonen är ju dock inte aktuell nu egentligen. Men vi går dit. Precis i vindriktningen. Det är bra där, Figgig. Har vi en whitetail här som vi nog ignorerar. Pengar är ju alltid nice liksom. Men där har vi björnbajs som inte jag ser helt fel. Ska lista ut hur kamerorna också. Very old bajs. Vi får nog göra så att vi fast travelar och sover lite. För det här funkar inte liksom när det är mörkt. Och ska vi se. De använder sin Nidson här 11.30. Så jag tänker vi går dit klockan 10 då. Jag har ju försökt med samma taktik tidigare, men det har gått så där. Nu ska vi ta det lugnt försiktigt. Hallå, muspekan. Hallå, mus. Muspekan. Ja. Så, ny dag, nya tag. Jag tror att björnarna kommer komma därifrån. De brukar ju gå bort dit sen vända om, tror jag. Jag tror de har ganska fasta patterns, så att säga. Som de går... Ja, nu har jag suttit här ett tag. Jag har varken hört eller sett någonting. Så nu börjar vi smyga mot 180 meter ditåt då. Meter. Meter heter det ju. För guds skull. Jag ska se om björnarna är där, om de har gått runt mig. Och så har det blåsigt åt det hållet. Så att om det har blåsigt dit och de har känt mig och kutat åt fel håll, så att säga. Det är att det är ganska svårt att se. Det är så mycket buskage och grejer här. Vi får ta och vandra helt enkelt. Och jag har liksom inte ens hört några djur. Överhuvudtaget. Jag hörde ett djur och sen så blev det helt tyst. Så vi ska se här om det har varit någon här. Jag skulle vilja hitta bajs som är nytt. Inte ofta jag säger, men jag vill inte ofta hitta gammalt bajs heller. Men nu tänkte jag att nu ska vi hitta guvarblåser. Ska försöka hitta björnbajs. Vi får kuta lite då och se om vi hittar någonting överhuvudtaget som vi kan börja följa efter. För det där kändes gammalt alltihopa. Tar vi följer efter den här honan då och ser vart hon har tagit vägen. Kolla bajset framme och se om det är old eller vad det nu är.
Very old. Tratt. Här har vi en älg som ropar. Kom inte hit, du luktar skit. Och då säger jag, skit i det du älgjävel. Fortfarande very old. Så måste ju liksom vara inne i den här zonen. Vi går dit. Se vad det finns där borta då. Ja, men i rest zone. Det är mysigt. Jag antar att det här stället är typ av ett jakttorn eller liknande. Men, vi får se. Hörde jag ju någonting i alla fall. Jag tror det är en älg. Det var som jag misstänkte, det var bara torn eller bara, men... Jaha, roligare så var det inte. Jag hörde något där. Därför jag ryckte till lite. Shit, okej. Björnen är precis här tror jag. Där har vi den. Hörru, Nasse. Hörru, kom tillbaka. Oh, you found him. Tack. How about that? Hörru, kom tillbaka. Now, Trampfine wouldn't agree with me. But black bears are fickle animals. So you best keep your distance. That's it. All of them in one frame. That's what he wanted. So I'll pass it on to Trent. Är vi klara nu? Ja! Huh! Okej. Äntligen! Shit, pommes frites! Trampfine loved the picture. Great job. Beer droppings, yes. He's been building up some kind of collection of black bear droppings. Ska bara ta den här. Sam Hill, that's all about, I don't know, but... Bajs ska inte vara svårt. You could help him out. It seems some of the next samples he's after are from a group of bears down in Lake District. Okay. Trampfine won't set foot there. That's where Hope is camped out, as you know. And those two can't stand each other. Ja. Okej, nytt uppdrag. Vi ska bara hämta den här björnen så ska vi fortsätta. Gud vad skönt, då har jag redan fotat den tidigare. Alltså. Det är bara att tacka ta emot, säger jag. Tog sin lilla tid. Hörru björnen, kan inte du bara gått och lagt dig här någonstans? Du blöder ju som en stucken björn. Very low dock. Men det var en vital hit. Björnen! Jag tyckte jag såg den. Typ mellan här. Eller jag såg någonting i alla fall som rörde sig där borta. Där. Ser ni det? Miss. Okej, ta det lugnt. Där, vänd till. Hopp.
Jag är alldeles för nervös. Det är bättre sikte den här. Andas. Upp. Undrar om den dog. Ta ett sista skott för säkerhets skull. Den är nog död. Undrar om det var samma björn. Den första träffen faktiskt var väldigt bra. Sen att det sprang en till där, det var lite oväntat. Men, sånt som händer. Nu ska vi se, vart ska jag egentligen? Hej! Fel. Nu kommer du! Undrar när det här var då. Det är väldigt trevligt att se när man faktiskt träffar dem. Vi ska springa tillbaka här och se om det var två olika. Jag har lite tur så har jag faktiskt 72 björnar. Och fotograferat en dessutom. Vart den nu stod. Eller så var det bara en och samma. Skulle ha kollat på distansen jag sköt dem på. Där ja. Jo, det var två björnar. Se där ja. Det här tror jag skottet tror jag blir bra. Se, träffa lungan. Smask. På 212 meter. Inte helt illa pinket. Bam. Okej, vart ska vi nu då? Valmont. Vart har vi... Huset. Är jag blind eller där? Vad går snabbast egentligen? Vi är ju nästan precis där. Nu ska vi leta björnbajs. Är det från flera olika eller någonstans? Vi kanske ska kolla uppdraget. Bla bla bla. Tre samples för black bear. Okej. Okay. Yes box. Doesn't stay in Valmont too long. Hope's not gonna hesitate to hunt him down. And Trampfine doesn't want anyone shooting his friends. Oh, and I haven't told him you're a hunter, by the way. So I'd just avoid mentioning that if I were you. Okej. Okay. Ja. Tyckte jag såg någonting svart springa där borta. Undrar om det var en björn. Kan ha sett fel också. Sånt händer ju mig ganska ofta. Ge mig lille bajset. Här har vi en liten rackare. Hej. Ah, tror det där var ett supermiss. Jag är lite exalterad över att klara ett uppdrag idag, det är väl därför.
Smack, boom, bam. Wow, lalletuss, hörru du. Lille Nalle. Kan du bajsa lite åt mig? Trodde vägen. Ja, vi tar det där djuret först. There you go. En bajs. Tack så mycket. Just a couple more samples should do it. Alltså, jag tycker något av de här skotten kändes bra. Blood trail väldigt, väldigt low. Så, nu har vi två bajs, va? Eller måste vi ha från olika björnar i frågan? Thank you. Level up! En bra dag idag. Jag hittar den där björnen. Okej, vi behöver tre olika björnar. Ja, ja. Går vi på jakt efter den här då? Det är fel område också kanske. Det är faktiskt fan. För annars hade vi varit typ klara nu så. Mission complete dock, okej. Okay. Ja. Oj. Force of soft point black bullet chosen, hejsan. Okej. Massa saker bara droppar in just nu. Jag vet ju dock inte om jag följer rätt björn. Där har vi. Skott på den här. Ska du attackera mig nu? Come on! Där har vi det. Åh, panik! Panik! Åh, oh, vad hände med det där skottet? Det var puff. Hopp. Ah. Hur mår du? Kom hit. Hur mår jag? Åh, oh, man tycker att han borde vara jätteskadad. Det är han nog också. Gav han upp. Lille björn. Lille björn. Där ligger du och sover. Oh. Det var många skott jag träffade där egentligen. Det där var en segrackare. Hohoho, sex skott. Bam, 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 bam. Den här är äcklig. Han står där med öppna munnen. På 3 meter. 3 meter var närmast av dem. Yes. Ohoho. Ja, ja. Boom, shakalak. Då ska vi ta oss till ner här. Och
gärna ha en som vi kan ta oss över här. Ser lite djupt ut. Det har blivit ett gäng björnar idag. Men vi har så att vi letar bajs i nästa avsnitt. Vi ska se först vad vi har fått. Mission... Just det, vi har en skillpoint. Vad är det jag har varit sugen på? Ska vi se, ambusher har... de här scent-grejerna och knowledge. Reveals information, blablabla. Och det där är mer pengar. Har vi redan. Stalker. Each time track. Jag tror blablabla. Okej. Reduce noise. Det gillar jag ju. Weather prediction. Hardened. Vad är det här? The direction of the narrator to farther away. Jag tror vi tar den där faktiskt. Bye. Bang. Varför är den här grön? Det vet inte jag. Active skill. Aha. Okej. Okay. Intressant. Hur mycket kostar det här då? 20,000. Oj, oj. Jag vill inte acceptera. Okej, okay, jag accepterar att det inte går. Vad ska vi se? Codex av hunting log. Latest harvests. Då ska vi se. En, två, tre björnar och en deer blev det idag. En cinnamonbjörn bland annat. Och scoren, det blev på deeren där faktiskt. Ja, kära tittare. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Lämna jättegärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej, hej!